شالوم شالوم بيتسب إغزابير أملاخ كميت أنيحكم شالوم قدس فشاملين قدس فريد وارمير لوم دماغم تقول جزيان قون متسكم أنا حوكم سلاح الدين مسحونا سيمينا متينا زلنا وإذا هاوي كوميت متداوغل قاودة تلير البرودة سالادي ما برودة سم لومي سالساي معالت نكافولو بقل نجر أي تجنقو زولي وإذا دن تريد داغن دو بيكم ديلا دي بخمرة دي انت فنوغوت أبزورياكم بزوح كجنقوكم زخل نجر كهلي غاليو Det kan finnas många saker som oroar er runt omkring er. ببزوح من قد تحالفوا ثلو تخوليهم Ni kanske går igenom massa olika saker. بحدار بإيكونوميكالي شجر بأقولقلوت بزوح نجارات كهلي غالي Det kan finnas många saker. Det kan vara äktenskapet, ekonomisk situation eller i tjänsten. قل مزحف قدوس ببزوح نجارات مدرخم نحلف فلتي. Och Guds ord känner till att vi går igenom massa saker i våra liv. إذا كل خمسون لندا فلت أجن مزحف انتايدبل. Men vad säger Guds ord även när den vet att vi går igenom många saker? فيليب معرف 4:6 I Filippibrevet kapitel 4 vers 6. دليتكم زبلة بتصلوتن لمانون مسناي مسجانا أب أملاخ يفلت إمبر بجلقوا عيتجنقوا. Från vers 6 står det: Bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. አይገርመኩምን እዚ ኩሉ ነገር ከም ዘሎ እንዳፈለጠ ነገር ግን በከለ ነገር አይተጨነቁ ይል መጽሐፍ ቅዱስ Ser ni här, Guds ord vet att vi går igenom många saker, men den säger ändå bekymra inte er för något. በኋላ አዘራርባ ኩሉ ነገራት ኣብ ዙሪያና ከሎ በገለ ነገር ከይተጨነቀ መንባሪካ አሊ ማለት ነው Som med andra ord, det den säger är, även när vi går igenom många saker runt omkring oss så går det och det är möjligt att leva utan bekymmer. ጭንቀት ኩሉ ጊዜ ካብ ይድመጽእ Var kommer bekymmer ifrån? ዘይተመለሱ ሕቶታት ዘይተመለሱ ሐሳባት አብ አእምሮና ጻጥም ዝፈጠሩ ዝመጽእ ነገር እዩ Bekymmer är en sak som kommer när vi har tankar eller frågor i vårt sinne som inte har fått svar. ሐሳባት አብ አእምሮና ጻጥ ፈጥሩ ሆሎ ኣብ ስምዒትና ናይ ጭንቀት ስምዒት ክስምዓና ኸሊ När tankar börjar få stor vikt i vårt sinne så börjar de kontrollera våra känslor så att vi börjar bli deprimerade. ዳስ ዋይ ብናይ እግዚአብሔር ቃል ዘይተሐደሰ አእምሮን ጭንቀት ቀረባ እዩ Det är därför om det är ett tankesätt som inte förnyar det Guds ord så är den väldigt nära att leva i depression. ስለዚህ ማንም አይነት ሐሳባት አብ አእምሮና ጻጥ ከፈጥሩሉ ዘይክእሉ አተሐሳስባሉ Så det finns en tankesätt att tänka som gör att vi inte behöver hamna i depression eller ångest. ብዙሕ ጊዜ ኣብ ጭንቀት ዝወድቁ ሰባት በገዛ ርእሶም ዝሐስቡ በዓቅሞም ዝሐስቡ እዮም Många personer som hamnar i det här grovt bekymmer, det är folk som tänker i sig själv och i sin egen styrka. ምክንያቱ ዓቅምና ክምልሶ ዘይክእል ብዙሕ ነገራት ኣብ ህይወትና ያጋጥመና እዩ Och det är för att vi kan möta många saker i våra liv som vi inte kan ha svar till. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ በገለ ነገር ዘይጨነቅ መንገድ ነጊሩና እዩ Och det är därför Guds ord har berättat för oss att en väg där vi inte behöver bekymra oss för något. ረዩ እቲ በገለ ነገር ዘይጨነቅ መንገድ ታጥቅስ ደጊመ ከምብበልኩም እዩ Jag ska läsa den versen igen för er. ድሌትኩም ዘበለ ብጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣብ ቅድመ አምላኽ ይፈለጥ ይድብል Så direkt efter den har sagt bekymra inte för något står det, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. ሪኹም ብሩኻት መን እዮም ድሌቶም ኣብ ቅድመ አምላኽ ደፍልጥዎ Vilka är det som får sina önskningar medvetna inför Gud? ብዓቕሚ አምላኽን ብጸጋ አምላኽን ጥራሕ ከም ዝነብሩ ዝፈልጡ ሰባት Det är endast de som är medvetna att de lever i Guds nåd och styrka. ስለዚ ልዕሊ ኩነታቶም ልዕሊ ዓቕሞም ዝኾነ ነገራት እኳ እንተመፀ ምንም አይመስሎምን እዩ Så även om de möter något i deras liv som är högre än de själva, ምክንያቱ ናፍቲ ኩሉ ከኣልነት እግዚአብሔር ናብኦም ዘምፁ så blir de inte oroliga för att de tar det allt inför sin Gud. ሕሶውስከ ኣብ ቅድሚ ኩሉ እቲ ዝኽእል ጉዳይካ ቀሪብካስ ደጊምካ ስለቲ ጉዳይ ከመይ ጌርካ ትጭነቕ Så tänk dig att du kommer fram med din bekymmer inför den som kan göra allt. Hur kan du gå därifrån tänka samma sak om din bekymmer? ስለዚ ክርስቲያናት ኮይና ብብዙሕ ኣብ ዙርያና ዘሎ ነገር ንጭነቕ እንድሕር ኮይና ናይ ጸሎት ሰባት ስለ ደይኮና እዩ Så om vi är troende kristna och vi bekymrar oss över många saker så betyder det att vi inte har riktigt böneliv. ስለዚ ብገለ ነገር ኣይትጨነቁ ግን ተጨንቆኩም ድመስል ኩነታት ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ኣቕርቦ Så bekymra er inte för något, men om det finns någonting som försöker bekymra er, kom med det inför Gud.
ማለት ስለ ሓደ ጉዳይ ትጭነቁ እንድሕር ኣለኹም ኮንኩም እቲ ጉዳይ ንኣምላኽ ዘይኮነ ወይ ንሰብ ኢኹም ኣፍሊጥኩም ወደለኹም ወይ ድማ ንገዛእ ርእስኩም ኢኹም ኣፍሊጥኩም ወደለኹም Så om det finns en område som bekymrar er så betyder det att ni endast har kommit fram det till någon annan person eller er själva bara. ማለት እቲ ጋጢምኩም ዘሎ ነገርስ ተሰኪምኩም ኢኹም ዘለኹም ባዕልኹም Så det ni har i ett område som ni har mött i era liv, ni har endast bärt det själv, ni har inte tagit fram det inför Gud. መጽሐፍ ቅዱስ ግን ቀዳማይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 5:7 I första Petrusbrevet kapitel 5 vers 7. ንሱ ይሓልልኩም እሞ ንኹሉ ሓልየትኩም ኣብኡ ኣውድቁዎ ይብል Så står det, och kasta alla era bekymmer på honom, för han har omsorg om er. ዋው ተሰከምዎ ይኮነ እንድብል ናብ ኣውድቁዎ ይብል Det står inte bär det er själva, det står kasta det till honom. ስለዚ ተሰከምኩሞ ነገር ስለ ዘለኩም ኢኹም ትጭነቁ ዘለኹም Och det är för att ni bär det själva, att ni har någonting att bekymra er för. እዚ ከዓ ናይ ኣምላኽ ሽግር ኣይኮነን ናትኩም ሽግር እዩ Och det här är inte Guds problem då, det blir ert problem. ምክንያቱ ናባይ ኣውድቁዎ እንዳበለኩም እንታይ ክትገብሩ ትስከምዎ Så när han säger till er, kasta det till mig, varför bär ni er själva då? ስለዚ እትስከምዎ ዘበለ መታን ናብ ጭንቀት ሒዝኩም ከይከይድ መታን ክብደት ከይፈጥረልኩም ኣብ ህይወትኩም ብጸሎት ብምስጋና ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ኣውድቁዎ Så för att inte det ni bär ska ta er till ångest, ännu värre till depression, kasta det inför honom genom bön och kallan till Gud. ንስኹም ግን ብገለ ነገር ኣይትጨነቁ Men ni oroa er inte för något. ኩሉ ዘድልየኩም ዘበለ ካብቲ ንስኹም ትደልይዎ ንላዕሊ ኣምላኽ ዝደልየልኩም ይዓቢ Och allt vad ni kan önska för er själva, det Gud önskar för er är ännu bättre än vad ni kan tänka för er själva. ስለዚ ንእግዚአብሔር ዝኾነ ነገር ኣውዲቕናሉ ንእመኑ Så allt det vi kastar inför Gud, låt oss lita på honom. in Jesus mighty name ብገለ ነገር ከይትጭነቁ I Jesu namn, bekymra er inte för något. ሎሚ ትሰምዑኒ ዘለኹም ሰባት ዝኾነ ናይ ጭንቀት ነገር ኣብ ኣእምሮኹም ዘለኩም ኣእምሮኹም ዓዙለይ Och vem en av er som lyssnar och om ni har något som ni bekymrar er i era tankar, in Jesus mighty name ካብዚ ሰዓት ዝንዳሕር ጭንቀት ካባኹም ተላዕለ i Jesu namn från den här dagen så lämnar bekymmer bort från era tankar. ኣሜን Amen. ንስኹም ብሩኻት ኢኹም Ni är värdefulla.